Jaha, här sitter vi då ute på Järsö på stadens fritidsområde. Det är 20 januari och det är några plusgrader. Här bredvid mig så har jag Kira Kasén. Hur mår du, Kira? Bra. Jag har hört att du just tog det toppen, stämmer det? Det stämmer mycket bra. Och varför gjorde du det? För att få pengar. Och hur mycket pengar fick du för ett dopp idag? 50 euro. 50 euro, det var du värd. Tack. Är det första gången du tar det ett vinterdopp? Nej, jag tog ett den 16 Jaha, men det var ju Maria Bard. Så säger vi tack för idag. Tack.